Ja, då filmar vi lite grann ut för här. Vad fan, helvete. Det går, hej och hå, måste hålla i den jävla pedalen. Pedalen. Då släpper vi på ut för, vet du vad fan var jag nu? Vika fjället var jag här igen. Hoppen var jag förut och nu går vi ut tillbaks då. På andra sidan var det bara grönt, men det var brant. Inte lika brant. Jo, det kanske var. Det är jävligt mäktiga fjäll tycker jag. Det är inte Norges högsta där uppe i... Uppe i, vad fan heter det? Ja, det står i strynområdet uppe i riktigt riktigt. Galdepiggen heter ju, det heter ju, vad fan det heter ju. Det är helt stilla i huvudet. Men det är ändå mäktigt landskap på något jävla konstigt. Det jag ska förklara. Det är som jag sa till det föregående till upplevas. Nu är det så här, jag har ingen paddställning utan nu är min hand som är paddans ställning. Det regnar här, vad fan det är. Ja, 6 grader det regnar. Det är en lögn av puffar. Fan, jag var ju en is. Det är längre upp nästa länk. Uppe till det trodde jag var. Det är uppe i varje fall. Så gick jag kaffe här. Kaffekoppen står här borta. Man öppnar det jäveln också, det är låst. Vilket bra det är då. Padlianta, vad fan är det? Bussen, vad fan är den här? Anettbuss ut och åka. Anettbuss. BMW där, jag gjorde det inte, men då jag ser jävligt dåligt. Det är en gammal jävla... Jag går helvete nu. Nu kör du för regnet, men kan du flytta på det då? Nu kör för mig. Du mest bara vägen för mig, för fan. Hallå? Jag får bara gilla läget. Nu filmar samtidigt och kör om, det kan ju vara bra också då naturligtvis. Oj, nice surprise, som man säger då det där. Lite fort, det är bra. Det är mycket fort det med. Ah, det måste regna. Jag ska filma. Film time. Öka torka hastigheten. Fan, man ser ut någonting när jag ser ut. Som man svänger. Vi körde för mer än vad det var. Det är bra med automatlåda eller vad det nu kallas. För fan, man slipper hålla på och röra handen. Kan man filma med höger hand istället? Eller vad man nu vill göra med den högra handen. Vet jag. Jag vet inte. Det finns så mycket man kan göra med höger hand. Det är mer med höger än med vänster, I suppose. Ja, jag säger som jag sagt förut, det här är lite benefits det. Utsikt från jobbet, det här är ju för fan en löneförmån. Kan ju säga vad fan om vi som sitter i sitt jävla kontorslandskap och kassor och lager och gruvor och ja, jag vet inte vad fan de sitter. Vad de vill göra.
här går ju liksom inte och... Ja, jag vet. Som sagt var, lite semester på jobbet har man ju varje dag. När man sitter här och rofyllt tittar på utsikt och foten på hyllan och... Like that. Sen dess fan om jag besynner sig blåfot. Det är ju så jävla kungligt. Det var lite snö. Snöförmåner har man här också. Det är snöförmåner på jobbet. Det här är jättebra snöförmåner alltså. Anemoner. Ja, alltså Sognefjäll är ju nummer ett fortfarande hittills. Det är ju riktigt så tycker jag. November 8, 7, 8 november 2011. Hade ingen padda, ingenting då med mig så fan. Ingen kamera jag tror att jag hade. Jo, jag hade någon gammal jävla iPhone där. Ja, någon jävla bild där också. Med Dali och toppen klockan 7, fredag kväll. Kål, jävla svart. Jo, det gick bra det. Sen... Sagt, sången i fjäll. Fan, sen är det en massa andra jävla fjäll. Vill ni påstå att det här vita fjället ligger som nummer två lätt. Med tanke på hur fan det är. Eller hur fan ska vi trycka med den? Alltså, det här är ju dun och det är ju för fan snö och is här uppe. Och det är en härlig, karg, spännande miljö. Jag vet inte fan jag ska trycka med. Det är väl någonting speciellt här uppe, alltså det är god tvåa. Sen får väl alla andra jävla fjäll komma för sig själv bakom, det är inte något speciellt med något jävla fjäll där på den. Nej, Paukli, men det är inte, nej, det går inte ens att jämföra med dem här. Det är liksom, är det mera Wild West, eller hur fan jag ska säga. Det är helt jävla grymt, alltså det här är intressant. Jo, men det är för fan, kolla vatten, det är för fan blått, turkos, eller isen, det är som den jävla bränden. Fan, måste ju köra bil också, det är ju inte bara att filma hemma, och en buss jävligt framför. I den var det där om man kunde få mera grejer, tveksamt. Det är bra att han är först, för det kroppar han först, men han jävligt. Och märker jag att de krockar, då stannar jag. Nu ska det bli jag som krockar, här är det, nu börjar man fan snöa där uppe. 4 grader, ja men nu går det ändå lite ordning här nu på vika fjället. Oj, som finnen säger, fy fan, där uppe var en stugjävel, alltså där ska jag bo, där ska jag bo. Hitt ska jag flytta någon gång. Fan, här skulle jag kunna tänka mig att bo faktiskt. Då får man nog fan flytta jobb här. Kanske man kan bo här. Helvete, ta sig på vintern, ett jävla tramp. Nu kommer man ställa någon jävla jeep nere i dalen. Men det kunde man fan göra. Det var fan ingen död idé. Den var min. Det var min jävla idé. Här är det mera jävla is. Och det, jag är ju fram i sjöborren. Det är iskirkorten. Ja, herregud. Och regna gör det. Snöblandat regn. Det är jävligt. Det är dimma här nu. Jaha, det blir bra. Det blev jättebra att filma när jag skulle ut i dalen, för det var jävligt brant där borta, kommer ihåg. Jävla by ute i dalen. Den... Vet fan, det är... Ja, kom igen. Öka på här. Det var inte mycket. Synd att det vart väder alltså. Det var ju fått en blick i alla fall. Jag har verkligen fått blickar till mig från mig. I love it. Vad fan, rutjäveln som dimma igen. Eller är det bussjäveln som... Nej, det är dimma. Det är folk, små. Jaha, fan, de hamnar. Nej, måste jag köra fort också. Ja, släppa om mig här då. Det blir bara med fel. Jag får sluta filma här, för nu kör jag för fort. Det är inte hårt än, eller man tror. Nej. Det brukar man ju märka, har jag märkt. Nu ska ju märkas vad jag märkt till vad fan jag säger. Sola hopp. Jag tänkte först att det är brant backe, men nu är vi nära där. Jag tänkte att vi filmar den på ICA här. 8 lovger.
Vad är låg G? Det är ju fan bra på G. Om man tar ett lön, kommer en stor jävel här, då får man ju inte fan kart med lite piano. Man kommer den ner, inte det, inte det. Det är fel att läsa banan här, vet du. Nu bär det iväg ut, men det var inte här jag tänkte att jag skulle filma egentligen, utan nu gör jag det ändå, så det blir så på köpet. Jävlar i helvete! Lite fort i kurvan gick det där, kände jag. Ja, det är sånt som händer. Det ingår i jobbet, så att säga. Så, så Fabian. Ja, vad det kopplar. Handeln har kört 10 minuter. Då börjar den jävla träningshandeln ge sig för känna. Man tar det lite lugnt om det kommer en stor här. För då får vi nog bromsa till och trycka ihop oss. Då får man veckla ihop oss. Det gäller att titta bakom hörnet här. Det är det som är grejen med det här jävla jobbet. Titta bakom hörnet hela tiden. Vet du, ska ni röra det? Men åter det heller jag tänker riktigt på. Då. Klia näsan också. Jävla mycket jobb. Det är bara att köra. Man ska klia näsan och hålla i paddor. Ja. Nu går vi i alla fall ut så tänkte jag säga. Tänkte jag säga, det sa jag.